Velkommen til en helt ny tv-kanal, 24/7 TV Nord. Mit navn er Michael Garnfeldt. Vi sender en lang række programmer hver mandag aften fra kl. 22.30 til 00.30, og hver onsdag fra kl. 10 til 10.30, og hver fredag fra kl. 10 til 10.30. Sidst i vores udsendelse vil vores e-mailadresse være der og vores telefonnummer, og du er velkommen til at skrive til os. Velkommen til 24/7 TV Nord. Vi hälsar dig hjärtligt välkommen till ett nytt program av Levande ord. Mitt namn är alltså Tommy M. Josefsson. Och idag så ska vi tala lite om det här, ett väldigt intressant ämne. Jag tror det kommer bli något fler program om det, nämligen oftast upplever vi oss att be, och vi ber, och vi ber över någonting. Vi ber kanske för ett helande eller något annat genombrott, och så tycker vi att det aldrig händer någonting. Det funkar inte, det sker ingenting. Och då tycker jag att det är något fel på min bön. Varför vill det inte fungera? Och jag vill ta upp lite hinder som kan dyka upp till varför ditt bönesvar inte kommer på en gång. Jag vet att många ringer in till oss eller skriver in till oss och säger: åh, jag har bett i minst 20 år för det här och ingenting händer. Och så vidare. Och de olika sakerna jag tar upp i det här programmet också om varför det inte fungerar. Ta inte det som någon kritik, utan istället ta det som en liten vägledning, kanske en liten fingervisning om olika sätt du kan gå tillväga för att verkligen se att få bönesvar. Jag måste säga att jag kanske inte alltid har upplevt att få direkt bönesvar på allting. Men sen så har jag upplevt också i vissa tillfällen att jag har bett och bett och bett för en speciell sak. Sen kommer jag på, kanske jag ska fråga Gud om hur han vill att jag ska be över den här situationen. Och jag vet en gång jag bad om en person skulle bli frälst. Och jag bad och jag stod på och jag härjade och jag stod på och om att den här människan skulle bli frälst, men inte blev hon frälst inte. Och jag tänkte, men vad är det för fel på min bön? Och så frågar jag Gud och så får jag bara som svar, ja men hon har ju en fri vilja. Men dina böner finns där och de kommer att förfölja henne. Så vila i, jag fick det till mig så tydligt, vila i att du har bett en tronsbön. Vila i att du har förlöst en bön över hennes liv till frälsning. Och det gav mig en väldig frid i mitt hjärta att jag kunde vila i att jag hade förlöst en trons bön till omvändelse. Och ibland så är det faktiskt så att vi, istället för att ständigt återkomma till någon slags bönelista vi sätter upp, så må vi be över varje ämne och sen fråga Gud, vad ska vi göra härnäst? För det är inte just det att vi ständigt, ibland så skall vi, som den envisa änkan som det skrivet om, som Jesus berättar om, som inte gav sig förrän hon fick sin rätt av domaren. Hon tjatade och hon tjatade på den här domaren att hon skulle få sin rätt. Först så ville han inte lyssna på henne överhuvudtaget, men till slut så bara för att hon var så enträgen, så bestämde sig domaren för att lyssna på hennes sak. Och hon fick rätt. Ibland så är det den typen av bön som behövs. Men oftast har jag upplevt att de där bönesvaren du inte får på en gång, är det någonting som behöver bearbetas. Någonting som behöver tid på sig.
Och jag har ofta sett det bästa sättet att till exempel att be om människors frälsning, om du ber för en specifik person att bli frälst, så hjälper det liksom inte bara att tjata om det hela tiden, men du ska få be en tronsbön och förlösa människor. Du ber om att den heliga ande leder människor på den personens väg till att bli ett vittnesbörd om Jesus. Till att på olika sätt vinna den här personens hjärta in till Guds rike. Du förlöser en bön i tro. Och så kan Gud göra resten. Ibland går det fort. Ibland bara pang så sker det på en gång. Och ibland så kan det tyvärr ta många år, tycker vi. Men kom ihåg det, att för Gud är en dag så som 1000 år för oss. Och så samtidigt, så precis som Gud respekterar om människor tackar nej till honom, så måste ju tyvärr du och jag också respektera om människor tar det negativa valet enligt vår synvinkel. Det kanske är lite grymt sagt när jag säger på det sättet. Men samtidigt så, om man har den grundsynen, så kan det faktiskt vara lättare att nå in också. Att kunna dela med sig. Att du liksom inte får panik att du måste frälsa den och den personen. Men istället att du bara i lugn och ro kan vila i: jag har bett för den personen. Och när du möter den personen så är du bara dig själv. Och du bara delar av dig själv, och den personen blir istället nyfiken på: vad är det du har som inte han eller hon har? Vad är det du har som är så speciellt? Varför är du så sprudlande glad? Varför är du så framåt? Varför är du så säker på att Gud hjälper just dig? Vet du vad? Det är det största vittnesbörd du kan sprida runt omkring dig. Jesus, Paulus, han skriver: var ett Kristusbrev. Var ett Kristusbrev. Och att vara ett Kristusbrev, det är att sprida glädje runt omkring dig. Att sprida entusiasm. Att vara dig själv och bara wow. Och så kan du säga: åh, det gjorde Jesus för mig. Och det. Och sen, de säkert skaka på huvudet och tycker att du är helt tokig. Jag vet, min mor, hon brukar alltid... Hon bodde på ett ställe i Norrköping, och där fanns det inga parkeringsplatser. Så hon ställde sig i jämna mellanrum, ja, tvungen att ställa parkera lite olagligt för att helt enkelt kunna parkera bilen någonstans. För att kunna gå hem till sin lägenhet och sova för natten eller vad det nu än var. Och då brukar hon alltid säga: Jesus, ställ en ängel här vid bilen, så om någon passerar och skulle vilja sätta en bot på bilen, så ser de inte bilen. Kanske en barnslig bön. Men så länge hon bodde där, i det området, så fick hon aldrig en parkeringsböter på sin bil. Även om bilar runt omkring henne hade fått en parkeringsböter. En bön i tro. Detta var ett starkt vittnesbörd för en bekant av henne. Ett otroligt starkt vittnesbörd. Som gjorde att han faktiskt själv började söka Gud. Blev intresserad av Gud. Den här lilla barnsliga bönen, enkla bönen om att Gud kunde beskydda din bil från att få en parkeringsböter när den var felparkerad. Och vittnesbörde om det, som kanske också lät lite tokig. Den fick den här mannen att börja söka Gud och längta efter Gud. Och han, till slut så tog han steget och inviterade Jesus Kristus i sitt hjärta. Och han blev fri från massa jobbigheter i livet sitt. Bland annat alkohol och så vidare. Och han började en väg av upprättelse. En ny väg.
tillsammans med Jesus Kristus. Och nu några år senare så har jag faktiskt min mor fått gifta sig med den här mannen. Så det är bara ett härligt vittnesbörd. Men det som ändå är så underbart, vet du vad det är? Det är just det att vår enkla tro, vårt vardagliga levande tillsammans med Gud i våra liv. Det är det som är det största vittnesbördet. Och det är faktiskt det bästa sättet att vinna en icke-troende på. Självklart så ber du för de här personerna när du är på din kammare. Men ge inte upp. Var så den enträgna änka. Ge inte upp. Och jag har lust att hämta ett litet stycke ifrån Daniels bok här. Det 10:e kapitlet. Du har säkert hört den här många gånger. Men jag vill ändå säga så här. Läsa ifrån det 12:e versen. Då det står följande. Och han sa det till mig. Frukta inte Daniel. Ty redan från första dagen. När du vände ditt hjärta. Till att söka förstånd. Och till att ödmjuka dig inför din Gud. Har dina ord varit hörda. Vet du vad, det här är faktiskt ett löfte till dig. Att redan första gången du ber din bön så har Gud hört den. Det är trosvisshet i oss att Gud har hört. Inte kommer höra, eventuellt hörde. Nej, han var så upptagen så han hade inte tid att höra din bön. Du vet, sådana som vi människor är. Vi är så upptagna med både det ena och det andra. Till exempel när jag sitter och ser på nyheterna på kvällen så kommer plötsligt min son och så säger han någonting. Och så har jag varit helt koncentrerad på en nyhetssändning. Och så. Efteråt så frågar han mig någon följdfråga på det han har sagt tidigare. Och jag vet ingenting. För jag hade inte uppfattat vad han har sagt. Vet du vad som är gott med Gud? Han är inte så koncentrerad på en sak så han inte kan höra en annan sak samtidigt. Han kan höra allting samtidigt och lite till. Utan att tappa koncentrationen samtidigt. Det tycker jag är fantastiskt. Det är en liten svaghet jag har. Jag lyckas inte alltid lyssna på allting samtidigt. Och min son han brukar säga, men pappa då, lyssna nu. Kan du inte höra vad jag säger? Han har rätt i det. Pappa, lyssna nu. Och det är gott att ha barn på det viset. Men här står det så här. För Gud, har dina ord varit hörda? Och jag har nu kommit. Det är alltså en ängel som är sänd ut av Gud. Har nu kommit för dina ords skull. Alltså ängeln kommer till Daniel. På grund av vad han har bett. Men så står det i vers 13. Försten för Persiens rike. Stod mig emot under 21 dagar. Men då kom Mikael, en av de förnämsta furstarna, mig till hjälp. Under det att jag förut hade stått där ensam mot Persiens kungar. Och nu har jag kommit för att undervisa dig om vad ska hända ditt folk i kommande dagar. Det jag ville visa på här, Daniel. Han började be. Han sökte vishet från Gud i situationen där att folket, Israels folk, hade blivit fört ut från sitt land och in i den babyloniska fångenskapen. Han sökte Gud om vishet. Han sökte Gud om en väg. Men han fick inget svar. Och han fortsatte. Han fortsatte att söka. Han vände sitt hjärta ut och in. Han ödmjukade sig inför Gud. Han blev inte stolt. Han beskyllde inte Gud för att inte höra. Utan han bara sa. Han bara fortsatte att ödmjuka sitt hjärta. Han bara fortsatte att böja sina knän. Han fortsatte att be och söka Gud. Och vara koncentrerad om att få ett svar. Och efter 21 dagar så kommer ängeln där och förkunnar. Svaret, vägen och ger en vision till Daniel. Så han kunde se in i framtiden. Han kunde få hopp igen. Att det var inte ute med honom och det israeliska.
Det var inte ute. Gud hade en plan. Gud hade en väg. Gud hade en upprättelse. Men ängeln fick kämpa emot Persiens konung. Alltså inte en fysisk kung utan en andlig andekraft. En furste. Det som vi ser Paulus undervisar om i Efesierbrevet. Vi kämpar inte emot kött och blod utan furstar och väldigheter i himlarymderna. Det är just det som den här ängeln gick i kamp emot. Och det var en hård kamp. Men ärkeängeln, fursten över alla furstar bland änglar, Mikael, han kom och hjälpte till och han stred så att de vann en seger och Persiens furste fick böja knä och ängeln kunde komma fram till Daniel och meddela det budskap som Gud hade till Daniel. Halleluja. Så ibland så är det en kamp. Ibland är det ett motstånd. Och jag har upplevt situationer, jag vet ett tillfälle jag skulle be om ett ekonomiskt genombrott i mitt liv. Och jag bad och jag ödmjukade mitt hjärta. Jag hade inga pengar och högen med räkningar, de bara växte och växte och växte och växte. Och jag bad och jag fortsatte be till Gud, söka honom. För Gud hade sagt till mig att jag fick inte gå till Arbetsförmedlingen. Jag fick inte gå till socialen, jag fick inte fråga någon om pengar. Och så tänkte jag, men varför säger Gud det? Nej, jag tror det var för att han skulle lära mig. Och jag bad och jag stod på i 14 dagar. Det blev mindre och mindre mat i kylskåpet. Till slut så var det så tomt i kylskåpet så jag kunde lika gärna bara stänga av det. Göra det rent och så stängde jag av kylskåpet. Och skafferiet, det blev mer och mer tomt det också. Så till slut så fanns det inte ens knäckebröd där. Utan det var helt länsa från mat. Och dagarna gick. Ingenting hände. Inga pengar. Ingen mat. Så tänkte du, tänk om jag har hört fel. Jag har nog hört fel. Det är bara jag som är lite fanatisk och tokig igen. Har hört fel ifrån Gud. Men jag sa ingenting till någon så ingen visste om min situation. Och det bästa av allt sammans, det här var i juli månad och alla är bortresta. Så egentligen ingen visste vad jag höll på med. Och nu håller tiden också på att springa ifrån mig här. Men för jag har historien kort. I 14 dagar så fick jag fasta och be mer eller mindre motvilligt. Och på den 14 dagen så ringer det på dörren och en kamrat står där med 4 bärkassar med mat. Han gick in och ställde in det i mitt tomma kylskåp. Och han fröjde sig verkligen därför att när han gick förbi ICA-butiken som låg nedanför där jag bodde så upplevde han flera gånger hur den helige ande manade honom till att gå in och handla mat. Han tyckte att det behövs väl inte. Men han gjorde det. Han lydde Gud och han fick se ett mirakel. När han ställde in maten i kylskåpet där så viskade den helige ande i mitt hjärta och säger bara: nu fick du. Och sen den dagen har mitt kylskåp aldrig varit tomt. Kanske jag har varit lite sen att betala någon räkning. Men alla räkningar har blivit betalda. Det tog 14 dagar att få genombrott. Halleluja. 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 Halleluja.
I believe in miracles today. I believe. I believe. Men det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil også bede sammen med dig. Hvis du ikke kender Jesus, hvis du ikke ved, hvad du skal gøre for at møde ham, så er han her. Det som Jesus gjorde, det var, at han kom fra himlen og ned på jorden. Og han blev et menneske ligesom os. Og han døde på et kors for dig og mig. Men det han inviterer dig til i dag, det er at sidde ved hans bord. Fordi det der skete, det var, at han opstod fra de døde. Så ved hans bord, der findes der velsignelse. Ved hans bord, der findes der glæde. Ved hans bord, der findes der fred. Er det ikke det, vi alle sammen længes efter? Glæde og fred og kærlighed. Det nytter ikke noget, hvis man har alle penge i hele verden. Det nytter ingenting, hvis du kan spille musik, al musik i hele verden. Det nytter ingenting, hvis ikke du har den indre glæde. Hvis ikke du har den indre fred. Hvis ikke du har den indre kærlighed. Og den har du lige fundet lige nu, hvis du beder sammen med mig. Så jeg beder, og du skal lægge hånden på dit hjerte, og så skal du bede efter mig. Jesus Kristus, jeg beder dig, kom ind i mit liv. Tilgiv mig for mine synder. Rens mig. Lad mig starte på en frisk. Gør mig ny som en baby. Frels mig. Giv mig et nyt liv. Jeg tror på, at du er Guds søn. Jeg tror på, at du døde. Jeg tror på, at du blev begravet. Og jeg tror på, at du opstod. Og jeg frasiger mig alle djævelens gerninger. Amen. Velkommen til en helt ny tv-kanal, 24/7 TV Nord. Mit navn er Michael Garnfeldt. Vi sender en lang række programmer hver mandag aften fra kl. 22.30 til 00.30, og hver onsdag fra kl. 10 til 10.30, og hver fredag fra kl. 10 til 10.30. Sidst i vores udsendelse vil vores e-mailadresse være der, og vores telefonnummer, og du er velkommen til at skrive til os.